igenom vem som ska skjuta den här gången. Vi börjar om från början och sätter upp nya straffskyttar. Magnus Svensson ska börja. Thomas Jonsson kommer tydligen att få uppdraget också så småningom. Jonas Bergqvist. Han vågar inte använda allt för många. Ja, det är Svensson och Forsberg. Ja, Svensson och Forsberg var de som gjorde mål. Ja. Så de börjar. Och sen hade han Julin på slutet. Jonsson, Bergqvist, Julin. Svensson, Forsberg. Man får alltså börja om igen med samma skjut som man hade i den förra straffläggningen. Magnus Svensson. Och han är ju het idag. Ja, han är ju, verkar som en alldeles vild. Åkerskridsk och enormt matchen hela nästan. Spelar väldigt mycket under sista delen av ordinarie speltid och under Sandendent. Verkar kunna orka åka mycket som helst. Det är ett mycket fint 2-2 mål, lite tursamt. Men det är ett bra skott med det, så det är inte bara tur. Och hans straff var ju kanske den vackraste av dem jag sett. Svenska mål är ju ofta vackra, tycker vi. Ja, självklart. Det är ju jättevackra. Ja, genomtänkta och allting. Blir det någon avslutningsceremoni, tror jag? Hinner de med det nu efter allt det här med ishockey? Jo då, det ska de göra, men de får vänta. Vi väntar på Hörn som lämnar över nya namn då, och en del gamla namn också, till sekretariatet. Och då börjar Sverige. Och första skytt, Magnus Svensson alltså. Och Corey Hurt. Magnus som så elegant gjorde mål förra gången. Och som gjorde mål också i matchen. Och den är Corey Hurt. Peter Nedved kommer att skjuta första straffen för Kanada. Och sen får vi se om det blir några fler. Straffar. Härlig fart igen på Svensson. Och så tappar han pucken i sista ögonblicket när han ska vinkla in den. Hört skjuter med klubban och stör Magnus. Peter Nedved kan avgöra OS-finalen. Samma möjlighet som Roger Hansson hade nyss. Eller en check avgöra OS-finalen till Kanadas fördel. Ja, han hade läst det väldigt bra, hört. Han hade en bra räddning. Han tvingade ut Magnus väldigt långt. Kom ihåg hur Magnus gjorde förra gången. Och Salo ihåg hur Nedved gjorde förra gången. Han kommer nog inte göra samma sak. Det gjorde han ju inte. Dess bättre. Fortsättning följer. Ja, torkar svetten i pannan nu. Nej, slog tillbaks hjärtat bara. Jag vet var det sitter. Jag ska ta ner det där från halsgropen. Lossa på snittskruten så får du tillbaka hjärtat. Peter Forsberg. Nu är det ändå viktigare, Kent. Har ni varit med om något liknande? Nej, det har ni inte. För det här har aldrig hänt i svensk hockeyhistoria förut. Peter Forsberg. Då har vi hört. Vilken fräckaste teknik! Så där kunde Ulf Sterne göra på sin tid. Ja, det är bara kanonlirare och Kenta Nilsson. Han gör ett Kenta Nilsson-mål. Han drar Hurt så att Hurt är uppe på läktaren. Och då lägger han den i tom bur. För Hurt hade inte en chans att hänga med i dragshowen där. Han låg ju kvar fint att han skulle gå och släppte med enhandsfattningen. Kenta gjorde ett sånt här mål mot Amerika, kommer ni ihåg det? Fenomenal! Ja, vilken fräckes! I det här läget. När jag håller på att träna hela tiden, jag håller ihop, jag lyckades aldrig. Vilken fantastisk son du har, Kent. Oj, ser ni? Hörs inte ens i målet längre. Ja, jag förstår det. Det är hårt i familjen Forsberg. Hoppas det där räcker nu då. Paul Kariya. Har han gjort sådana där fräckisar på träningar också? Svara inte på det nu. Kariya.
Och Salo. Och ja! Salo! Och Sverige vinner! Nu då! Har han gjort sådär någon gång på träning? Peter Forsberg. Ja, jag förstår att du inte kan svara, Kent. Vilken glädje. Sverige är olympiska mästare i ishockey för första gången. Och den stora hjälten heter Tommy Salo. Den näst största heter Peter Forsberg. Och den tredje är kanske mannen som kramades där.